Nästa steg nu, när det gäller andra gradens ekvationer, så ska vi ta en tredje variant hur man löser. Vi hade ju alltså att en andra gradens ekvation såg ut så här, ax2 plus bx plus c är lika med 0. Det var allmänna formen. Till exempel skulle det kunna vara x upphöjt till 2 plus 6x minus 4 är lika med 0. Vi pratar om två olika metoder. Om det inte fanns någon x-term utan bara en x2-term och en siffra, då använder man kvadratrotsmetoden. Det vill säga att man flyttade över 4. Så vi hade x2 är lika med 4. Sen tog man roten ur. Då blev det plus minus roten 4. Alltså x lika med plus minus 2. Och då fick vi att x1 var lika med minus 2. X2 är lika med 2. Så det var kvadratrotsmetoden som vi hade om vi inte hade någon x-term. Utan en x2, en siffra. Och sen hade vi nollproduktsmetoden. När det inte fanns någon konstant, det vill säga en siffra utan x. Utan vi hade bara de två första. Som till exempel det här x upphöjt 2 plus 6x. Och det man gjorde då var att man byter ut x. Så vi får x plus 6 är lika med 0. Och då kan man se svaren genom att den ena är alltid 0. Kan vi bryta ut 0 blir alltid den ena 0. Så går omkring här. Det vill säga x är lika med 0. X2 får vi genom att kolla parentesen. Står det minus x där x är. Då kommer det bli noll i parentesen och då får vi noll totalt. Så det var nollproduktsmetoden. Nu ska vi kolla på en tredje variant som man löser med PQ-formeln. Och det är när alla termerna finns här nu. Till exempel så ser det ut så här. Att vi har en x2-term, vi har en x-term och vi har en siffra. Det är lika med noll. Så har vi det nu. PQ-formeln då får man använda när det får inte stå något A här. A måste vara 1 alltså. Då får vi använda PQ-formeln. Till exempel när det ser ut så här. X upphöjt till 2 plus 4x minus 5 är lika med 0. Så nu ska vi försöka lösa det där. Så vi använder oss av den här sidan. Och börjar här uppe. 5 är lika med 0. Det finns ett bevis för varför det här funkar. Jag tänker inte visa det. Utan det här är en formel som man lär sig. Den finns ju också på formelbladet. Som jag ska visa sen. Nej, jag visar den direkt förresten. Vi kollar på. Formelbladet. Det ser ut så här. Andra gradens ekvationer. Här är P och Q. Så där kan det se ut. Och då löser man på det här viset. Och det ser lite konstigt ut nu. Men jag ska visa hur det går till. Och då är det så här. Att de intressanta sakerna här nu. Som sagt, det får inte stå någonting här framför. Här måste det vara tomt. Det är den där och den där. De siffrorna ska vi använda nu. Så i PQ-formen skriver man x är lika med. Det vill säga, okej, så här ska vi göra för att få fram x. Sen kommer det förmodligen att bli två stycken. För det mesta blir det har vi ju sett på de här andra. Ja, siffran som står framför x nu, den ska man byta tecken på. Det vill säga vi tar minus 4. Sen delar man den alltid med 2. Och det är inte den här tvåan eller någon annan två, utan det man delar med 2. På någon film senare ska vi se vad det är för någonting det där och hur det går till. Ja, byta tecken, dela med 2. Siffran står framför x. Sen ska vi skriva plus och minus. Typ som det här plusset och minuset som vi har på kvadratrotsmetoden. Sen ska vi ha en stor rot. Sen skriver man samma sak igen här inne. Som det här första vi skrev. Minus 4 delat med 2. Men vi ska ta det upphöjt till 2. Så vi har en parentes och så upphöjt till 2.
Efter det så ska vi ta den här sista siffran. Och så ska vi byta tecken på den också. Så som ni märker så byts tecken hela tiden. Så nu har vi skrivit upp alla sakerna. Det vill säga siffran framför x. Det som i formelbladet kallas för p. Man byter tecken. Delar den med 2. Skriver plus och minus. Roten ur. Sen skriver vi samma sak igen som vi skrev där framme. Men tar upphöjt till 2. Och så tar plus. Nu har vi skrivit upp allt som vi behöver. Nu ska vi försöka lösa det här. Förenkla det. X är lika med. Minus 4 delat till 2. Det är minus 2. Plus minus. Roten ur. Och här står det ju minus 2 upphöjt till 2. Plus 5. Jag bara förenklar. Ni kommer så småningom hoppa lite snabbare. Men vi tar ett steg i taget. X är lika med. Minus 2. Plus minus. Roten ur. Och minus 2 upphöjt till 2. Den här första termen under roten, den blir alltid positiv. Kan aldrig bli minus. För även om vi har minus nu, tar man upphöjt till 2 så blir det ju plus. Så minus 2 upphöjt till 2 betyder ju minus 2 gånger minus 2. Och det blir 4. Så 4 plus 5. X är lika med. Minus 2 plus minus. Och här har vi roten ur 9. Vi tar plus 4 plus 5. X är lika med. Minus 2. Plus minus. Och roten ur 9 fixar vi i huvudet. För 3 gånger 3 är 9. Alltså är roten ur 9 3. När vi har kommit så här långt nu. Minus 2 plus minus 3. Då är vi redo för att skriva x1 och x2. För att det blir ju två svar av den här. Och då väljer vi en gång att räkna plus och en gång minus. Jag brukar alltid börja med minus men det spelar ingen roll. Så vi räknar minus 2 minus 3. Det är minus 5. Sen räknar vi minus 2 plus 3. Det är 1. Och så har vi fått svaren x1 och x2. Det är minus 5 och 1. Så då har vi gjort pekformen för första gången. Och det kommer förmodligen kännas helt obegripligt just nu. Och tänka att jag kommer aldrig kunna lära mig det där. Och det gör alla. Så det är bara att kämpa på. Så vi repeterar igen. Vi har en x upphöjt till 2 minus 2x minus 15. Där har vi alla tre termerna med. Det vill säga vi ska göra PQ. Och hur var det med PQ? Jo, vi skriver x är lika med. Sen var det den där framför x. Skulle man byta tecken. Och dela med 2. Man behöver inte skriva pluset om man inte vill. Plus minus. Roten ur. Nu ska vi skriva samma sak igen. Nu hoppar jag över plusset. 2 delat till 2. Upphöjt till 2. Och sen skulle vi ta den sista och byta tecken på den. Plus 15. X är lika med. 2 delat till 2, det är 1. Plus minus. Roten ur. Nu hoppar vi ett dubbelt steg här. 2 delat till 2, det var ju 1. Och sen ska man ta 1 upphöjt till 2, det blir 1. 1 plus 15. X är lika med. 1 plus minus. Roten ur. 16. X är lika med. 1 plus minus. Och roten ur 16 är ju 4. Så nu har vi kommit så långt vi kan. Alltså skriver vi x1 och x2. 1 minus 4 är minus 3. 1 plus 4 är 5. Och så har vi fått våra svar. Det är en konstig femma. Så. Vi gör det. X upphöjt till 2 plus 6x plus 8 är lika med 0. Ja, alla tre termerna finns med. Vi har PQ. Det vill säga plus 6. Vi byter tecken. Och vi delar med 2. Plus minus. Roten ur. Samma sak igen. Fast upphöjt till 2. Och så byter vi tecken på den sista. Minus 8. X är lika med. Minus 6 delat till 2 är minus 3. Plus minus. Roten ur. Minus 3 upphöjt till 2. Minus 3 gånger minus 3 är 9.
x lika med minus 3 plus minus roten ur 9 minus 8 1. X är lika med minus 3 plus minus och roten ur 1 är ju 1 för att 1 gånger 1 är 1. X1 är lika med x2 är lika med minus 3 minus 1 är minus 4. Minus 3 plus 1 är minus 2. Och så har vi fått våra två svar. Vi tar en sista specialare också. Nu ser det lite annorlunda ut. X2 plus 8x är lika med 7. Vår allmänna formel såg ut så här. Det ska vara lika med 0. För att vi skulle få göra PQ-formen så skulle den där vara 1. Ja, det är inget problem. Det är ingenting framför x2. Men det är ju inte lika med 0. Då måste man först flytta om så att det blir lika med 0. Det vill säga den här 7an, där skulle det vara tomt. Så vi tar minus, nej inte plus. Minus skulle vi skriva. Vi skriver minus 7 och minus 7. Så nu ser den ut så här. X2 plus 8x. Minus 7, lika med 0. Vi gör PQ. Tecken, delar med 2. Plus minus, roten ur. Samma sak igen. Man upphöjer till 2. Och så byta tecken på den sista. X är lika med. Minus 4, minus, minus 4 på 82 är 16, plus, där var det tokigt. Det här skulle vara 9. Det är jag som har gjort en konstig siffra, det ska vara 9 där. Så. Och så skulle det vara 9 där. Så, x. Minus 4 plus minus roten ur 16 plus 9 är 25. X är lika med minus 4 plus minus roten ur 25 är 5. Vi kommer fram till att x1 är lika med, x2 är lika med, minus 4 minus 5 är minus 9, minus 4 plus 5 är 1. Har vi tillgång till GeoGebra, går det då att lösa sådana här med det också. X2 minus 2x minus 15, vi kollar. X upphöjt till 2 minus 2x minus 15. 0. Ja. Men det var inte så där vi skulle göra. Vi skulle ju skriva framför här lös. Lös ekvation. Och då får vi minus 3 och 5. Bara det vi fick där också. Minus 3 och 5. Så det går alldeles utmärkt att göra med GeoGebra om man har tillgång till det som vanligt. Den skriver inte x1 och x2, men den skriver ju svaren. Det är inga problem.